Hejsan allihopa och välkommen tillbaka till den här serien som jag har nämnt Måla dina idéer, där jag målar idéer från min familj och vänner när de skickar in vad de vill att jag ska måla. Så om du har en idé som du tycker att jag ska måla så kan du lägga det i comments section där nere. Jag vet inte vad det heter på svenska, men ja. Idag så var det min farmors idé. Hon skickade mig några bilder på blommor från hennes trädgård och sa att det skulle vara fint om jag målade några. Så jag valde att måla syren, pense, prästkrage och hortensia som hon skickade mig bilder av. Här är de. De är inte färdiga än, men jag lägger till några typ gels på dem och gör dem fina. De var jätteenkla att göra, jättefina och minimalist, och jag tycker att de blev, ja, jag gillar dem verkligen. Ja, det har varit ganska länge sedan jag sist pratade svenska. Ja, här sätter jag på namnen på blommorna så att jag kommer ihåg vad de heter, för att jag kommer att glömma. Jag vet att jag kommer att glömma, men här är de. Ja, jag hoppas att ni tycker om den här videon, även om ni inte pratar svenska. Förlåt för alla som inte pratar svenska. Men här är de färdiggjorda. De blev jättefina. Det här pense och prästkrage, syren och sen hortensia. Ja. Och det är allt för idags video. Hoppas att ni har en jättebra dag, eller hade en jättebra dag. Ni är älskade. Hej då!